står vi med sportchef Simon Skog och 2012 är snart slut. Vi ska just få en liten sammanfattning här. Hur sammanfattar du ditt 2012? Ja, det har varit ett händelserikt år. Mycket hockey. Ja, det har varit mycket grejer. Mycket familjen och mycket med de små grabbarna. Om du ska välja en höjdpunkt från året, och det behöver inte vara påvisa, det kan vara vad som helst. Ja, det var väl svårt, men jag tror ändå jag tar playoffet förra våren där med Björklöven. Det var en rolig resa. Vad tror du om chanserna här nu i Allettan, och om du ska samma ge dig ett tips så vi kan bli topp 4? Ja, jag tror på att vi får ihop det bra här nu. Vi har kört väldigt bra och det känns bra i gruppen, och sen har vi fått några tillskott här redan då, både Daniel och Colin. Och, nej, jag tror det känns jättebra. Vi kommer få en bra start här redan med två tuffa derbymatcher direkt. Och, så jag tror väl att topp 4 blev väl vi, och jag tror faktiskt hästen är med där. Ska vi med sig. Det hade varit kul om både Mörrum och Kallinge med. Det hade varit kul. Hur firar du julen då? Det blir lugnt, det blir väldigt lugnt. Jag blir hemma med familjen och ja, hoppas någon tomte kommer förbi. Vad ska man säga utklart om man är sportchef i Ulfans IK då? Ja, jag vet inte riktigt. Det får, ja, den har jag hemlig den. Med en jultomte så finns alltid kvar. Alltså. Så är det. Kör du med nyhetsrätten? Ja, jag har faktiskt ett i år, men det är hemligt. Avslöjas det efter nyår då, eller? Till sommaren kan vi göra. Och slutligen har någon hälsning till fansen och sponsorerna? Ja, jag önskar alla en riktigt god jul och hoppas att vi ses i hallen när det är roligare att börja. Tack så du ha och gott nytt år på dig. Detsamma. Då har vi med oss Andreas Svensson, vår huvudtränare också. Vi ska sammanfatta 2012. Hur sammanfattar du ditt 2012? Mitt 2012, ja, det är bland annat, vi fick ju, som det började året var ju riktigt kul. Jag tycker vi hade stora framgångar här i laget och tog oss egentligen så långt man kunde. Men inte så rolig avslutning med att vi förlorade sista matchen, men jag tycker vi var riktigt starka och det var riktigt jäkla kul att spela hockey in på vårkanten. Sen, det var ju självklart höjdpunkten med kvalserien tycker jag för hela året, och vi tog ledigt innan vi samlades rätt så snabbt igen och liksom har försökt ta nya tag för att och bygga en bra grund. Så det är ju bara hockey som gäller hela året egentligen. Men vi startade igång sommarträningen med gubbarna som var här rätt så tidigt och jobbade på bra. Kul, många juniorer som var med och körde tillsammans med våra lagskillar här och gjorde bra ifrån sig. Så det tyckte jag var riktigt kul att få lära känna dem. Sen efter lite ledigt och lite gött väder i juli där så startade hockeyn upp igen, och det har varit en lång grundserie på det sättet. Det har varit mycket matcher varannan vecka, och nästan har det varit tre matcher som har följt oss hela tiden, så det har varit väldigt, väldigt mycket matcher. Det har känts både i min kropp och framförallt i killarnas kropp att det har varit så. Och nu är vi där vi vill. Just det målet vi hade att vi skulle ta oss till en allettan, vilket vi har gjort. Jag tycker det är kul att de lagen från F-serien som har tagit sig dit kommer göra det väldigt roligt. Så hockeyn, man är väldigt glad nu, och jag tycker vi har jobbat hårt här nu sista veckorna, vilket gör att vi har skapat en bra grund just för den allettan som stundar. Och så fick du nytt jobb med här under hösten, eller ny titel i alla fall. Har du lyckats med det du vill så att säga? Ja, jag tycker, alltså det går inte att göra några jätteförändringar just på det sättet, men jag tycker vi har jobbat in lite små grejer som gör stort i spelet som vi kommer ha nytta av tycker jag, och det ska vi jobba på här nu när vi träffas åter för att ha det med oss när vi möter både de här nya lagen och de lagen som kommer med. Så det tycker jag, plus att vi har tuffat på här, kunnat tuffa på under en månads tid, vilket jag tycker speglade resultaten i slutet av serien. Men vi har verkligen jobbat, och jag tycker killarna har haft tålamod med det och liksom köpt hela grejen. Och där vi står nu inför ledigheten, jag hör skönsång i duschen, de är rätt så lättade, men vi har grisat på och det tror jag kommer bära frukt här när vi kommer tillbaka faktiskt. Så jag är väldigt nöjd med det. Om du ska välja en höjdpunkt från året då, det behöver inte vara på isen, det kan man utanför, men en enskild händelse, vad blir det då?
Alltså det är ju, jag håller mig inom hockeyn i och med att det är mycket hockey året runt. Och jag såg, det var någon bloopers-video som kameramannen han håller i, som han hade satt ihop. Och ett av de häftigaste grejerna om man ska sitta i hockeygodis tycker jag, både Mishas intervju där efter Kungälvsmatchen när han gjorde pausfinten på junioren. Sen tycker jag hans mål här hemma, både mot Halmstad, när han snurrar upp, det är hockeygodis. Och det var väl en av de skönaste sekvenserna kan jag tycka, men ja, där kan jag väl hålla det. Vad tror du om chanserna här nu i allettan som stundar, och om du ska ge dig på en gissning på topp 4, vilka blir det då? Ja, jag vet, jag var någon lokaltidning som ringde, och egentligen skit jag vilka andra lag. Jag vill att vi ska vara där. Jag tycker vi har jobbat för det, och jag tycker vi har gett oss ett bra läge här med det här tuffa jävla jobbet som vi har, killarna har bidragit med. Så jag tror självklart på oss, men jag tror Kalling kommer vara där. Jag tror Vita Hästen kommer vara där, och sen tror jag faktiskt ett till lag, antingen Kristianstad eller Mörrum från F-serien, men något av dem. Så det, jag sa fem lag där, va? Så jag håller det där. Ja, man får öka ordsen lite. Om vi lämnar hockeyn lite på slutet, hur firar man jul hos familjen Svensson? Ja, vi ska faktiskt inte, vi har varit hemma nu 2 år, så vi ska komma iväg. Lilljulafton hemma i Mörrum hos mamma och pappa och syrran och hennes pojkvän och barn. Sen julafton blir faktiskt uppe i Olofström, så jag kommer inte härifrån. Så jag håller mig här hos Kims moster. Så där ska vi vara. Sen juldagen, annan dagen, då blir det tränarådel i soffan. Bara ligga och titta i taket och äta godis och kolla på film. Så det blir mycket lugn och ro. Välbehövlig sådan, tycker jag. Det har ryktats lite här om att du ska tomta hos Tommy också. Kan det stämma? Ja, det är lite släkt i släkten där. Så absolut. Det blir, han slipper inte mig även på julafton. Så jag får väl hålla koll på honom där. Men det, han sköts här nu. Har någon önskning i vad det ska vara i julklapparna? Ja, det kanske, jag vet inte, jag har inte funderat så mycket. Jag får väl säga att jag fuskar, så jag ska inhandla de sista nu imorgon, så jag vet inte. För egen del så bryr jag mig inte så mycket. Jag är glad att man får lite luft och lite ledighet och vara med familjen, för det har varit mycket hockey nu, så det ser jag verkligen fram emot. Simon Skog, kör med nyårslöften. Gör du det? Ja, det är väl att röra mig med Simon Skog kanske. Nej, jag, alltså min egen träning är det som blir lidande. Jag vet, man... Jag har lovat mig själv att jag inte ska bli för soffad och för slappad. Så något träningslöfte där kanske kommer efter jul. Så jag har som målsättning att röra mig mer än vad jag gjort hittills. Så det är inte så svårt att uppfylla. Så jag ska nog fanken lyckas med det. Och slutligen, har någon hälsning till fansen och alla som håller på Stiles? Ja, jag hoppas att det blir riktigt bra uppslutning här. Starten kan inte bli bättre på det sättet. Så jag hoppas att... och nästan kräver av fansen att det blir bra uppslutning här. För vi behöver det stödet. Vi behöver ljudet från läktaren och applåderna vi väl lyckas göra bra grejer. För jag tycker killarna är värda det, med både artister, grovjobbar och den blandningen vi har i laget. Så kom hit nu. Då önskar vi dig god jul och gott nytt år, Andreas. Detsamma. Då har vi med oss lagkapten Tommy Samuelsson här. Och även du ska få sammanfatta 2012. Hur sammanfattar du ditt år? Ja, det har varit, lite upp och ner både på och vid sidan av isen, men här är vi då i allettan och livet känns rätt bra just nu. Strålande. Har du någon liksom, specifik höjdpunkt från året, och det kan vara både på och utanför isen? Nej, det finns ingen riktigt specifik. Vi tar oss vidare från allettan och en andra plats där ändå, och det känns stort. Vad tror du om chanserna i årets allätta här, och om du ska gissa in 4 lag på toppen där, vilka blir det? Svårt att säga, jag har inte så stor koll på de andra lagen, men det viktigaste är att vi når den topp 4 placeringen som är ute efter. Sen spelar det så stor roll vilka andra som har chanserna, men Blekinge-lagen ser ju absolut heta ut. Nu struntar jag hockeyn lite då, hur firar du julen? Ja, det blir med familjen uppe hos min tjejs föräldrar då, så att ja. Jag tror både Syd och Andreas dyker väl upp där, så att ja, det blir spännande. Vem har de med tomten i gänget då? Armos och Andreas, han är riktigt tomten. Vad önskar du dig julklapp då? Nu får de nära och kära chansen att fixa rätt grej. Naha, man är lite för gammal för att önska saker. Men det skulle bli skönt att bara få vara med familjen här och vara lite ledigt ett par dagar. Det har varit
full rulle på alla håll här nu. Så det är lite vila och lite god mat, så ska man nog vara på gång igen. Kör du med nyårslöften? Absolut inte. Har du någon, någon hälsning till fansen? Jag önskar alla fans en god jul och jag hoppas att vi sluter upp lite bättre än vad vi gjort här innan. Nu när väl allettan är igång. Vi behöver er alla. Och när kör vi igång? 2 januari. Eller? Tack, då ses vi då. God jul och gott nytt år på dig, Tommy. Detsamma, detsamma. Tack. Här står vi med Artja Pintaric, vår målvakt. Vi ska sammanfatta 2012 lite. Your 2012. Tell us about it. Well, I think it was a good year, especially because I got here. I think that's, I'm really, really happy about it, after about 4 months being here. Of course, you have some doubts, you don't know how it's going to look like, but yeah, every day I've been here, it's gotten better, and I'm really, really happy to be here. So yeah, that's basically my highlight. Yeah, so the highlight is to be here, or do you have a specific thing that happened during the year? Well, I think the first shutout against Boros was very happy. It was very good for me. That's the first highlight. Then there was the game against Kalinge, when I came in only for the penalty shots. That never happened to me before, and I'm gonna remember that forever. So, and it was good that we won too. So, yeah, that was one of the highlights too. What do you think about the team's chances in Allettan that starts after the new year? Well, I don't know the other four teams. We've been playing against Kalinge, Mörrum, and Kristianstad before. I heard Vita Hesten is really good, so I don't know. I mean, we're gonna try our best. We've been practicing like crazy last couple months, actually. And I think that's also one of the reasons we haven't been playing so well last couple games, just because we've been practicing so hard already. And I think after this couple of days off we're gonna have for Christmas, we're gonna come back stronger. And I think we're gonna be a force in the top two, top three, hopefully. So. Yeah, I think everybody's gonna talk about us. How do you celebrate Christmas? Well, I'm gonna go home, first celebrate with my family, then I'm gonna celebrate with my other family, with my best friends, that's it, like, basically, and I just can't wait to see everybody back home, because I miss them. And what do you wish for a Christmas present? So you can tell them now, so they know what to buy for you. Well, I already wrote it and sent a letter to Finland, to Santa, so, but I don't have any specific wishes. Basically, I just really wish to get as far as possible with this team. That's basically the only thing on my mind right now. And do you have a greeting for the fans here in Oslo? Yeah, of course. I wish you a Merry Christmas, everybody, and come to our games. Merry Christmas, Pinto, and Happy New Year. Thanks, you too. När vi sammanfattar 2012 så måste vi klart ha lagledare Pierre Pompom Tankvist synpunkter med. Om du sammanfattar ditt år, hela 2012, hur skulle det låta då? Ja, det har varit ett rätt bra år tycker jag. Inte mycket man kan klaga på. Ishockeymässigt så har det ju att vi gick ut till Allettan som vi hade som mål. Och, kanske inte sett bra ut i alla matcher, men vi har ju vunnit matcherna i alla fall. Vi har ju faktiskt spelat allsvensk kvalserie under året också. Ja, och det var ju en fantastisk upplevelse. Ett mål ifrån allsvenskan när det blev som det blev med Brås. Det kändes ju lite surt faktiskt när man fick reda på det, men i själva hela med kvalserien så var det en väldigt bra serie tycker jag. Det var roligt också. Din höjdpunkt under 2012 och då kan vara vad som helst. Behöver inte vara på någonting som har med hockey att göra. Ja, det blev väl hockeyn antagligen. De matcherna borta mot Björklöven, det är ju en riktig höjdpunkt där vi vinner två stycken uppe i Umeå. Det kan man inte klaga på. Det är sådana minnen man vill ha. Vad tror du om årets Allettan och vilka lag chansar du in eller gissar du in på topp 4? Självklart så Vita Hästen, Kallinge, det är inget snack om saken. De har ju varit väldigt bra i de serierna vi har spelat i. Sen tror jag självklart på oss själva. Och sen hade det varit väldigt skoj om Mörrum hade tagit sig vidare bland de fyra också, faktiskt. Om vi lämnar hockeyn lite då, hur firar Pompom julen?
julen blir hemma med min syster, hennes man och son kommer hem. Kommer till Kökult då, så det blir hemma hos mina föräldrar vid fyra. Så det blir lugnt och fridfullt. Jag tänkte att jag skulle försöka få lillgrabben, han är 3 år, till att komma ner och åka lite skridskor någon dag. Få lära upp han. Precis, och då kommer du upp med bara frågan. Är du tomten? Nej, det är jag faktiskt inte. Även om jag har kroppsbyggnaden för det. Vad önskar du dig i julklapp då? Ja, jag önskar mig inget speciellt. Hälsa och lycka får man väl säga då. Ja. Kör du med nyårslöften? Nej, det gör jag inte. Det är ingen mening, för jag kan inte upp, eller hålla dem i alla fall. Så. Har du någon, slutligen någon hälsning till fansen och alla som följer Stilles TV? Önskar alla en god jul och ett gott nytt år och hoppas på återseende här i Allettan och mycket folk på läktarna. Tack så bra. God jul och gott nytt år på dig, Pompom. Tack tillsammans.